Svenska hjältar handlar om dig, din familj, dina vänner. Du är en av dem som är med på filmen. Alltså förtjänar den både att du går och ser den och ett högt betyg. Nu går folk skriver biocheck både tv och musikhistoria. Vi har fått besök i vår studio av en punkpoet som bara har fått en Grammis för årets rockartist. Säg välkommen till Stefan Sundström. Hur är läget? Välkommen. Det är jättebra, tack så mycket. Imorgon har ni filmpremiär, den första filmen du har varit med i. Mm. Är du nervös? Jag uppfattar inte riktigt som premiär. Jag såg den på någon förhandsvisning, så jag har sett den. Mm. Så jag går dit med mamma och pappa och leva ut deras premiär. Du möter ju din publik, folket, imorgon. Ja, det är sant. Får man ju se. Mm. Nej, jag kanske ska göra något sånt här med mörka solen. Så har du blivit skådis nu? Nej, jag är inte skådis. Nej. Nej, det är jag inte. Inte det minsta? Nej, jag har gjort en platta precis, så det är liksom det viktiga för mig. Ja. Den rollen du spelar, kan du berätta vad du är och vad du gör? Ja, det är väl det som är tricket, att det inte är en skådisroll så att säga. Utan jag är ganska nära mig själv. Mm. Jag behöver inte... Eller den människa jag spelar hela tiden. Jag kunde bara fortsätta spela den. Ja. Det är en sjöman som går i land och är ganska... har inte kommit någon vart i livet liksom. Och så kommer han tillbaka hem och vill settle down. Mm. Och möta Maggan. Maggan. Och hon pratar skånska och hon ser ut så här. Maggan. Hej. Hello. Hej. Hej. Är du hemma? Ja visst. Det var inte igår. Nej. Kul att se det. Ja. Har du vunnit? Har du vunnit? Ja, men tjenare. Va fan? Sixten! Ja. Tjenare. Ja, ni känner varandra. Ja. Bruno och jag, vi har gift oss. Ja. Ja, då får man gratulera. Det här måste vara den första scenen i filmen och den enda scenen då du inte röker. Ja, just det. Jag har en korv i munnen istället. Käkade mycket korv. Rökte mycket. Hur många cigg gick åt? Det var en jävla massa cigg. Det var så här oralt hela tiden. Han ville att jag skulle stoppa grejer i munnen hela tiden. Åh, fy fan, så kan det. Ja, så kan det vara i filmbranschen. Det här filmen som du sa, den här rollen ligger väldigt nära dig. Mm. Hade du ställt upp om det hade varit en pruttkomedi action college med? Nej, det hade jag nog inte gjort så. Hur mycket visste du att vad det skulle handla om, kunde du känna liksom, nu får jag vara mig själv? Jag läste ju manuset och det var ju svinbra. Mm. Det var det bästa manus jag läst, så att det var ingen snack. Så du har haft erbjudanden tidigare? Ja, lite. Jo, men jag har haft några erbjudanden, ja. Som jag packar ner. När jag ser den här filmen så känns det som en enda Stefan Sundström-skiva. Varje låt blir en människa, det ska liksom, det spreta åt olika håll men knyt samman genom hela gången. Ja, tack så mycket. Jo, men det stämmer nog lite. Kan du, alltså filmen känns, förutom att du är med så känns det väldigt mycket, hela filmen är någonting. Ja, det kan väl kanske vara knepigt att det är så mycket, men alltså både Reidar och Ingmar Bergman säger, men Daniel Bergman. Så. Ja. Nej, men de har ju liksom velat skildra på något sätt nu Sverige så här. Mm. Och folk som liksom kackar ut i det. Så det är en beundransvärd och lovvärd ambition. Hur mycket fick du bestämma under inspelningen så att det inte blev att men vi tänkte här Stefan, du skulle ha en kycklingkostym och... Nej, men jag fick inte bestämma någonting faktiskt. Fast det var väl ganska klart. Jag hade liksom... Nej, jag tyckte det var bra. Var det kul? Ja, skitkul faktiskt. Det var jävligt roligt. Inte mycket väntan och sådär brukar många klaga på efter sin första film. Folk som inte... Fast jag satt och häckade med så jävla bra folk, sminköser och sådär. Det var skittrevligt. Ja. Det var enormt bra. Vad händer här nästa? Det är Dramaten, monologfestivalen. Nej, det är det inte för mig. Jag spelar. Jag skriver låtar nu mycket. Mm. Fast du precis släppte en skiva så? Ja, nu håller jag på med lite grejer. Yeah. Mm. Mm. Men det är i alla fall, du har sett filmen, tyckte... Jag kunde inte känna så jävla mycket, men min fru tyckte det var bra.
Så hon fick stå för kännandet och då, ja, men då är det nog bra. Vad var det som skilde? Vad är det som skiljer åt att ni tycker olika? Nej, men jag tror det handlar om att jag har varit med. Nej, men när jag ser mig själv käka korv så blir jag lite äcklad, för jag vet hur jag käkar 40 korvar. Ja. Men det är ganska många scener där du inte är med, så du kan ju kanske tänka bort dig själv, då blir det någon slags uppfattning. Ja, jag ser att Loffe är bra. Och ja, så tycker jag Kenta, alltså, som spelar Leon, är jävligt schysst. Alkoholiserad. Ja, just det. Vi tänkte nu fullfölja vårt historiska moment. Det är nämligen så att eftersom Stefan är vår första gäst genom tiderna, ska han hyllas genom att spela en sång. Och vi har plockat in husbandet, det som finns att tillgå. Och det är Biocheck-bandet. Fantastiskt. Vi har på gitarr Erik Sandström, skjutjärnsupporter till vardags. Solo och lead vocal, ja, det är jag, Stefan. Och jag själv, Henke, på trumma. Du räknar in, så vi i alla fall får en chans att börja. Sant? En och två och tre. Jag Ronald låst in sig på McDonalds mode och vill injicera men får inte i sig ett dugg. De har blåljus här inne så man ingenting ser. Han måste sjunga för barnen fast han vill inte mer. Utanför så klampar livet i omaka skor och McDonalds med pappa fast man ropar på mor. Mamma är hos galne Gunnar, så ät upp din pommes frites och sluta och grina och varsågod och sitt. Mamma Mu, hon blev galen i Gunnar och stack. Nu är hon förpackad som en annan Big Mac. De höjde sina löner och sa det var kris och att det var vårat fel på något vis. De hinkar sina drinkar på något plan söderut, allt medan ungarna grinar och läsken är slut. Så Ronald, kom och sjung nu för landet i kris. Jag för galna kossor och dyr kravmärkt gris. Jag kör barnen sluta grina och jag börjar må bra, så att jag inte köper all skit jag inte vill ha. Sjung mig drömsk och förnöjd och som Nalle Puh med mina ungar i skogen och med mamma. Men Ronald är på muggen, en sång har han kvar och sitter och väntar på blodiga svar. Vi ska gå vidare i programmet, Stefan. Tack för att du kom hit. Tack. Lycka till med din film, din skiva och allt du tar för dig. Du med, allting. Tack så mycket. Med rubben. Tack. Danny DeVito har gjort en ny film som heter Matilda. Den bygger på en historia av Roa.